Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal och ett nytt år. Idag ska vi prata om det bästa sminket ifrån 2022. Och det här är alltså ni vet jag testar så mycket smink och jag sminkade så mycket. Och ni vet det här är mitt heltidsjobb och det är så roligt. Och det här är alltså det bästa som jag har testat under 2022. Jag lägger en liten disclaimer om att alla de här sakerna är släppta eller jag har testat dem för första gången under 2022. Det betyder att alla mina OG favorites är inte med. De kommer, jag frågade på Instagram om ni ville definitivt se en så här ultimata favoriter. Jag länkar mina äldre ultimata favoriter inklusive förra årets bästa produkter, eller om man ska säga, här nedanför de videorna. Och sen så kommer de några månader här kanske en, om jag bara får spara en enda produkt av varje kategori. Det brukar vara en stor, du vet så, woo! Och jag tänker att vi gör det då. Men idag ska vi alltså prata om det bästa sminket som har släppts under 2022. Jag har bara smink i den här, inga verktyg, parfymer, hudvård etc. Utan jag kommer göra någonting eget med dem som ni kan vänta in på. Men det här är alltså det bästa som jag har testat 2022. Jag vill också göra en liten till disclaimer. Att jag kan definitivt ha glömt något. Jag har suttit här nu 2 dagar och bara, vad har verkligen varit det bästa? Jag har rivit i mina lådor, ni vet att jag har otroliga mängder smink. Så, låt oss hoppas helt enkelt att jag har fått med alla godingar. Om jag inte har det, I'm so sorry, I'm doing my best. Glöm inte bort att prenumerera om du gillar min typ av content, om du gillar skönhet på svenska. Och det gör mig jätteglad, så tryck gärna på prenumerationsknappen. Och lämna jättegärna era tankar om alla de här produkterna nere i kommentarsfältet. Tryck jättegärna tummen upp och nu hoppar vi in. Och jag kan säga det rakt upp och ner, så det här har varit jättesvårt. Det finns en del saker som är så jävla givna och en del saker som kanske inte är riktigt lika givna, men som jag har använt så himla mycket. Låt oss börja med någonting som jag har på mig. Det här är lösögonfransar. Ni vet att jag använder lösögonfransar typ varje dag. Eller varje gång jag sminkar mig, inte varje dag, för det är inte varje dag. Fransarna som jag har på mig idag är ifrån Duff Beauty. Och det är ifrån deras Nude Lash Collection. Det här är just a hint som jag har på mig. Och som ni kanske har märkt under det här senaste året, så har jag lämnat det här lite med superstora fransar bakom mig. Det betyder inte att jag inte använder det varje, eller liksom lite då och då. Men jag använder inte det varje gång längre. Utan det här har blivit min favorit. Det här är 3 oöppnade par och de här som jag använde första gången idag. Jag älskar dessa. Hela den här Nude Lash Collectionen ifrån Duff Beauty har varit min favorit. Jag tror att de släpptes någon gång typ innan sommaren eller början av sommaren. Och jag har använt dem mer eller mindre bara. Och jag har precis beställt en ny par och köpt ett nytt par av varje. Det är alltså Just a Hint som jag har på mig idag. De är så himla fina. Sedan är det, nu ska vi se vad de heter, No Drama. De har jag använt riktigt, riktigt mycket. Alla de här är nya då. Sedan är det deras Doll Like, som jag tror är bästsäljande av de här. Så smickrande, så fina. Och sedan är det sista som är lite mer fluttery och den heter Short and Sweet. Och de här 4 är så fina. Kvaliteten är amazing. Alltså de är så bra. Du kan använda dem så många gånger. Alltså jag har bara, det här är bara 3:e omgången jag har köpt de här. På hela året, jag har använt dem så mycket. Majoriteten av alla mina adventskalender, videor, allting. I love them, they are. Jajamän! Det är mina favoritfransar från 2022 och lätt de mest använda. Jag kommer bara hoppa in här, jag kör ingen ordning på det här tror jag, mer än kanske lite kategorimässigt. Jag har en enda setting spray, ni vet att min ultimata setting spray är Urban Decay All Nighter. Och som ni kanske också vet, för jag har pratat om den del, så håller Urban Decay på att lämna Europa. Jag vet inte om Urban Decay har konkat här vad de gör, men tidigare har Urban Decay funnits överallt och nu finns de egentligen typ bara på nätet i hela Europa. Och absolut inte hela sortimentet, vi får inga nyheter, ingenting så. Och jag har verkligen varit orolig över att vi inte kommer kunna använda Urban Decay All Nighter Setting Spray. Och den finns fortfarande att köpa, det är inga konstigheter. Men på nätet bara. Men jag har hittat en setting spray som är lika bra, kanske bättre än Urban Decay All Nighter. Och jag säger inte det lätt, ni vet Urban Decay All Nighter. Hur många gånger har jag sagt Urban Decay All Nighter? Men det är liksom, it's the OG. Men fan jag undrar alltså, om inte det här är den nya. Och det här är i alla fall LO Cosmetics, deras setting spray. Det här är Onset Long Lasting Setting Spray. De släppte 2 stycken någonstans under det här året. Men det här är liksom den för lång hållbarhet och så. Den andra som är blå är typ lite mer återfuktande och dewy. Den här är inte matt på något vis. Men den är, ja men alltså den är så bra. Den får sminket att hålla
sjukt länge. Den är svinsnygg, ungefär i samma prisklass som Urban Decay så. Men alltså jag undrar om inte det här kommer liksom att bli min OG setting spray från nu. Och jag älskar setting spray, så jag tycker att det gör så stor skillnad, speciellt på mig som har torr hud och inte älskar att pudra min bas speciellt mycket. Idag har jag till exempel ingen bas eller ingen puder i basen överhuvudtaget. Så den här är så fucking bra. Så vill ni ha en grym setting spray, LH Cosmetics. Åh gud, jag har verkligen ingen ordning på det här. Primer som jag har med mig, jag har två stycken. Där och återigen, jag tror inte det är någon hemlighet vilka som är mina favoriter. Men den här får vara med igen för att de har bytt förpackningarna i år och därför namnet. Och därför får den vara med igen för att den har varit borta under stora delar under 2022 och kom tillbaka precis här innan jul. Det är nämligen från Budgie. Den här brukade tidigare heta Prep Talk och den här heter numera Calming Centella Pre-Makeup Primer Mask. Och det här är en det är så bra. Det är en 60 ml krämliknande primer som är, alltså sminket får så bra hållbarhet. Den är så återfuktande. Den funkar jättebra på både oljig och torr hud. Det är verkligen en helt ljuvlig primer. Och som sagt, jag smiter in den här trots att den egentligen inte är ny, men eftersom de har bytt ut förpackningen och namnet på den så förtjänar den att få den uppmärksamheten och att ni nu vet att den är tillbaka i lager. Det är den här och Milk Makeups Hydro Grip som är mina två favoritprimers. Det är de två jag använder dagligen. Och typ egentligen ingenting annat. Jag testar mycket annat. Det finns en hel del andra primers som jag tycker är OK, som jag tycker är bra, som jag till och med tycker är riktigt bra. Men ingenting som är lika bra som den här och Milks Hydro Grip. Så good on you, Budgie. Budgie är alltså Kicks egna K-beauty-märke kan man säga. Alla produkterna är gjorda i Korea och sådär och är otroligt omtyckta. Men den här sticker verkligen ut. Och jag kan meddela er att när och hur jag lägger upp nästa video, alltså det här med hudvårdsfavoriter och sånt, så kan jag meddela att Budgie kommer definitivt dyka upp igen. Men den här är så himla bra. Jag har en till dock primer liknande produkt, och det är den här. Det här är Elf's Halo Glow Liquid Filter. Och det här är, för er som inte vet, en dupe på en tidigare års favorit, och det är nämligen Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter. Det här, den här färgen, jag tog nog en liten mörk, jag har tre färger på den här. Jag tog bara fram en för videon. Det här är Fair Light. Och det är en lågpigmenterad hybridprodukt som funkar som primer, foundation, över smink som en highlighter och så. Och ger superfin lyster i huden och får sminket att sitta både finare och längre under dagen. Och det här är verkligen en dupe på Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Filter. Den är inte exakt, den har lite mer pigment än Charlotte Tilbury, men den är sjukt lik och den finns äntligen att köpa i Sverige. Alla de här produkterna länkar jag givetvis nere i min beskrivning om ni är sugna på dem och så. Det är ju reklamlänkar på i stort sett allting, eller allting som jag har reklamlänkar på. Om ni är sugna på att handla dem så stöttar ni mig och kanalen lite. Men den här är helt sjukt bra och jag är så glad att den äntligen finns i Sverige att köpa. Den har precis kommit nu i mellandagarna typ på Lyko att köpa. Innan har jag beställt den ifrån Elfs egna amerikanska hemsida, vilket inte alls är lika smidigt. Lite dyrare i Sverige, men definitivt värt att inte behöva vänta flera veckor och så. So I love that, really good. Foundation tror jag inte kommer vara någon chock. Jag har två stycken och jag kan inte säga vilken jag älskar mer egentligen, men jag tror att ni allihopa kan gissa vilken min favoritfoundation är. Och det är nämligen NARS Light Reflecting Foundation. Den kom till Sverige i mars och sedan den kom så har jag, fan alltså, jag har hoppat, jag skiter i alla andra foundations. Och ni som vet, kanske inte årsfavoriter men ultimata favoriter, så vet ni att jag har haft mina favoriter. Det är Urban Decay Stay Naked och Anastasia Luminous Foundation. Det har varit mina favoriter sedan de släpptes och jag har använt dem så jävla exklusivt. Sedan jag köpte den här så använder jag ingen annan. Eller gjorde jag, ja, men mer för content creation och att mitt jobb är att testa saker. Hade jag bara fått välja en foundation nu liksom så här, du ska använda den här varje dag, då hade det varit den här. Det är den som alltid får följa med när jag åker iväg. Det är liksom den har medium täckande, super mycket lyster, super återfuktande, men den har inte så mycket lyster att den oljigare hudtyp inte skulle kunna använda den. Man får nog sätta den lite för att den ska hålla hela dagen, men på mig
Ljuvlig. Färgen som jag använder är som allra ljusast är Mont Blanc. Och det är den här jag håller i som ni ser ser bra rough ut. Jag vet inte ens vad korken är, den är på fest. Så är det. Sen har vi då en foundation till och det här är inte heller någon chock. Den är ganska ny, senaste månaden. Jag vet inte exakt när jag testade den, kanske någonstans mellan augusti och oktober. Men alltså, det här är Maybelline's Perfector 4-in-1 Glow Makeup. Den är en primer, concealer, highlighter och BB cream i ett. Lättare täckning med sjukt fin lyster, sitter så fint. Hata förpackningen, det är egentligen en liten svamp här på, den har jag redan tagit bort. Men alltså, den här är så jävla fin på huden. Och den är så jävla bra alltså, jag kan inte tala med ord. Alltså jag gick viralt på den här på TikTok så det smög om det. Nej, det smög inte om det, det smällde om det till och med. Och alltså jag tror att jag har mellan 500 och 700 000 visningar på alla videor jag gjort med den här typ. Och med all rätt, för den här är lovely. I love it so much. Ja, det gör jag verkligen. Det här är färgen light som jag använder allra oftast. Så de här två foundationen, det är, they are so good. Alltså de är så bra, jag kan inte ens beskriva med ord hur bra de är. Och så var det med det. Ska vi hoppa över till lite ögonskuggor? Jag tänker att jag har lite, eller jag har lite olika. Och jag har liksom tagit fram alla i kategorierna. Ni vet att Gloss God har ju de här effektpaletterna som vann förra årets favoriter. Jag har använt dem så mycket i år också. De har släppt 3 stycken nya i år. Och de har kört sina såna här remixpaletter då med skimmer som är effektskuggor och matta skuggor. Det här är den senaste som släpptes bara innan jul. Och de här släpptes lite tidigare, typ i somras eller så. Det är vintage Glam först som är den lila. Och de här skimmerna, speciellt det här skimret, alltså fy fan vad de är fina. Och de har den neutrala då som heter New Neutrals Remixed. Och alltså, fuck yeah. De här är inte bara fantastiska, de är allting som jag gillar. Det är fina förpackningar, de är lätta att förvara. De har en bra mix, de har roliga skimmer. De är ju, alltså de är så fina. Jag kan inte tala med ord hur mycket jag tycker om de här. Och jag måste använda dem mer. Ni vet att det är så jävla svårt när jag testar så himla mycket ögonskuggor hela tiden. Ja, jag måste sätta mig bättre. Ögonskuggor hela tiden att kunna göra så mycket lux till er. Men alltså, jag har använt de här, jag tror mest på hela året. Kanske förutom min egen palett då. Och den är ju inte ny för i år som ni vet. Men jag har ju gjort, för er som inte vet, jag tror jag har den här någonstans, jag använde den igår. Jo, där. Det här blir lite reklam för Gloss God. Det här är ingenting är sponsrat, men ni fattar. Det här är min palett Incendio ifrån Gloss God. Som jag har tagit fram själv. Den heter Incendio, det är mitt namn på den. It's my boo. Den finns fortfarande att köpa, den är permanent hos Gloss God just nu. Jag vet att den är slutsåld hos hemsidan, men den finns ju då på Lykos hemsida fortfarande tror jag. Men de här remixpaletterna är, ja, de är så fina. Ja, de är så fina och värd varje spänn. De är ganska dyra, så typ 600 spänn. Men alltså det är värt det. Det är så sjukt värt det. Ofta säger jag att det finns väldigt mycket bra billiga paletter, men de här är, de är one of a kind. Så jag älskar dem. Jag har ganska mycket ögonskuggspaletter som jag tycker mycket om. Någonting som jag använt otroligt mycket som är väldigt billiga är de här. Jag har tagit fram de små. De här paletterna är ifrån Beauty Bees egna märke. Det här är 3 utav deras senaste färger och de här har jag använt. Alltså ni som har sett mig göra, nu det här lilla har jag knappt använt. Men jag har ju då den här stora som är typ 30 färger eller någonting. Det här är alltså Midnight. Earthy har ni sett mig använda extremely. Och jag har använt både den lilla, den brukar alltid med mig för ni vet att jag älskar grönt. Och berries, men som sagt att de här inte ser jätteanvända ut, det är för att jag oftast bara har med de här när jag åker någonstans. Och jag använder de stora när jag är hemma. Och de stora är då, jag tror att det finns, det är de här 9 penseln och sen finns det 12, är det det kanske? Eller 15 färger och sen så är det de stora som är typ 35 eller någonting sånt, 40 kanske. Och ni vet ju att min ultimata, och nu pratar vi one time favorite for life liksom, färgglada palett är ju Bright Matte ifrån Beauty Bee. Om ni tittar på alla mina tidigare favoritvideor så vet ni att de är liksom, det är min favorit. Och formen är lika fin på de här och jag tycker att färgerna är magnifika på dessa. Så de här är definitivt en av de bästa prisvärda fynden under hela 22. Kanske antagligen det bästa jag har testat under 2022 när det kommer till en prisvärd bracket liksom. Jag tror att de här kostar ungefär 100 styck. Och de är, nej men alltså de är så bra.
De är så himla bra. Jag har lite fler ögonskuggor som jag tycker har stuckit ut. För det första så vill jag ge en liten till shoutout till LO Cosmetics. Och här har vi det, vet ni. De har släppt 4 stycken paletter under 2022. Möjligtvis att Shimmer Saga släppt, nej, den måste vara för 2022. Möjligtvis att den släpptes i slutet 2021. Men jag tog fram dem för att visa. De här då, den här är nyast av dem. Nej, det är den inte, men den här är nyast av de här två. Det här är alltså Reload, som är en höstig, lite burrig variant. Formulan är fenomenal. Alltså wow. Men Daybreak, när de släppte den här, jag vet att jag brukar använda de bilderna ganska ofta på min Instagram i stories och så. Jag var på LO Cosmetics kontor någon gång i våras, eller, åh gud, jag har så svårt med tiderna, ni vet, men, och Linda sminkade mig med den här innan den hade släppts. Och alltså wow. Det här är två av de mest vältänkta, unika och fina paletterna från 2022. Det här är en typ av, det är en fantastiskt fin formula. Jag älskar hur förpackningarna är, på samma sak som jag pratade om tidigare, vet, de är lätta att förvara, lätta att ha med sig. Alla sådana grejer, som ni märker här ganska tydligt också, så är den här papperstyp kartongen otroligt inne just nu, med all rätt. Det är den bästa formen, lätta att förvara som sagt och allting. Och formulan på dessa är magnifika. Men den här har, alltså jag har bara använt den här 2 eller 3 gånger, för den här släpptes också precis nu innan jul. Det här är deras senaste då, som heter Basic Elements. Och det är samma formula, men de är inte duochrome som deras förra då, som heter Shimmer Saga. Och de här är, nej men alltså, kolla nu här. Jag gör så här. Jag är inte hårdhänt. 1, 2, 3. My goodness! Indie brands som Glossgals och LO Cosmetics, de har dödat det här året. Och nej men alltså, det är så bra. Det är så bra. Jag kan inte förklara med ord. Det här är typ era perfekta skuggor om ni vill ha en lätt palett med mycket kick. Alltså en lätt palett som inte så stor, inte så bulkig, inte så svåra mer. Som ger sjuka resultat. Det är bara att svepa över locket, blända lite kanterna, och du har den finaste looken som du kan hitta på. Jag kan säga dig att Shimmer Saga, de här första skuggorna som då är multichromes, de är sjukt lika multichromesen ifrån Gloss Gods i formulamässigt. Och prisklassen är typ densamma. Så, nej men alltså, jag tycker om dem så mycket. Så LO Cosmetics har verkligen steppat upp med sina ögonskuggor. Inte för att de har varit dåliga innan, men de har gjort ett sånt jävla upp senaste året, eller senaste 1,5 året då. Och det ska de ha all cred för. So excited vad de kommer släppa mer i framtiden. Några ögonskuggspaletter som inte jag tror att jag har visat er här på kanalen alls är de här nästa. Kommer i 4 uppsättningar, och jag är chockad över hur mycket jag tycker om dem. Om ni följer mig på Instagram igen, jag vet att det är ett jävla tjat om Instagram, men jag uppdaterar så himla mycket där. Så har jag sminkat en hel del under hösten i år. Jag sminkar ju inte andra människor speciellt mycket längre. Mina sociala medier tar tid som det är, och jag tar inga privata bokningar och tar betalt för det längre. I stort sett, jag skulle vilja börja göra det någon gång, men just nu så finns det liksom inte tid för det. Och jag har ändå sminkat ganska mycket höst. Det har varit baler, kompisar har gift sig, det har varit förlovningsfester. Alltså vi har gjort massor utav roliga saker med nära och kära. Och i somras så gifte sig min mammas bästa kompis och så. Då har jag liksom, gud vad kul, jag vill absolut sminka. Och det gör jag givetvis bara med nära och kära, helt gratis liksom. För att jag älskar att sminka, och jag älskar mina nära och kära. Och de här alltså, det här är, fan alltså, av alla jag har visat, jag är mest chockad över de här. Och de här är så bra. De här kommer ifrån märket Pure Minerals. Eller heter de Pure Cosmetics? Nej, nej, nej. Pure Minerals. Pur. Det är i alla fall Pure. Och jag är ganska säker på att det är Pure Minerals. Skitsamma. Alla säger bara Pure. De släppte 4 stycken paletter typ när kalendern hade börjat. Så de låg här hemma och bara, jag har inte hunnit. För att ni vet ju hur det var, kalendersäsongen är som vanligt helt vansinnig och galen och rolig på alla sätt och vis. Men jag hinner ju knappt andas eller äta eller gå ut med min hund eller så. Ännu mindre göra annan content än kalendrarna. Och de här kom då. Och sen öppnade de här av en slump. Nu ska jag se vilken det är. Jo, min extra bonussyster Sandra var på bal. Och jag använde den här, för hennes klänning matchade de här färgerna. Oh my god. Det här är alltså Saturday. Och jag vill säga att jag har inte använt de här svin mycket. Men alltså, why not? Alltså jag kommer använda de här så mycket. Det här är mina nya
varje gång jag går utanför dun paletter, varje gång jag ska packa någonting. Vi ska ju till Thailand i februari. Det är definitivt de här som kommer bli nedpackade från med Julia. Vi har alltså Saturday. Jag vill också säga att jag har en till mitt frilanskit och ett till mitt eget, så att de ser lite olika använda ut beroende på, men jag har använt alla flera gånger. Det här är Wednesday, som är den lite mer rosa. Så fin. Och den andra som också är mer också rosa, men de är inte riktigt rosa, förstår ni, de är ganska rosa. Det här är Thursday. Jag tror att det här är min favorit. Ja, den är så fin. Nej, det här är min favorit. Och det är den varma såklart, ni känner ju mig. Det här är Friday. Jag menar så, jag kan inte beskriva med ord. Jag är faktiskt lite chockad över det här. Pure har alltid varit ett märke för mig som har varit ganska mediokert. Och senaste 3 åren typ, så har de slagit bena under mig. Deras concealer har vunnit mina årsfavoriter. 4-in-1 concealerna, alltså. Wow, baserna, färgade dagkrämen. Men de här, alltså jag är chockad över hur mycket jag tycker om de här. Och de är värd också varenda liten prislapp, ska jag säga. Fy fan, vad de är bra. Amazing. Och alltså, jag tar ju fram alla färger när jag visar så här, för att jag tycker att det är så svårt. Jag pratar mycket formula. Välj de färgerna som ni tycker passar er själva. Men jag kan säga det allihopa, att de här formula som jag visar upp, det är sånt som jag står bakom 6 miljoner %. Jag har en till glossgalsprodukt, ögonprodukt. Och min vän Brow Felicia släppte i somras. Var det i somras? Det var inte året innan eller? Nej, det måste ha varit i år. Nu blir jag jätteosäker. Oavsett, jag får vara med i år. För att fy fan vad jag har använt den här. Det här är alltså Brow Felicias palett tillsammans med glossgalds. Precis som, nu vet inte jag vad jag la, Incendio. Men Incendio är ju Hannasas. Precis som jag släppte en palett med Incendio för, är det fucking 3 år sedan? Nej, 2 år sedan. 1 år sedan, 2 år sedan, 3 år sedan. 2 år sedan, 3 år sedan, 2 år sedan. 2 år sedan, vi säger 3 år. Nej men, nej, det måste vara 2 år sedan. Brow Felicia släppte i alla fall den här. Och om den här inte skriker min vän Felicia, då vet jag inte vad jag gör det. Det här är typ, ja, ni ser ju, den här är använd. Några har en riktigt bra dent i sig. Det här har varit min favoritneutrala palett hela året. Om jag vill ha någonting typ lite som jag på mig idag. Idag har jag spelat in en annan video som kommer på kanalen. Där vi har halva sidan, ni ser inte skillnaden. Halva sidan är Makeup Mecca och halva sidan är dupes mot Makeup Mecca. Den kommer någonting framöver. Men varje gång jag vill att göra något sånt här lite mjukare, lalala, då är det den här. Ni vet ju redan att jag älskar glossgalds formula. Och formen på de här OG-paletterna är... Ja, men ni vet ju att jag har ett speciellt öga. Annars hade inte jag fortsatt använda Incendio så mycket som jag har gjort sedan den släpptes. Jag är inte ens kontraktsbunden till det längre och har inte varit på jättelänge. Och jag älskar allting som har med den här att göra. Fantastiskt utformande, så snygg palett, väldigt mycket Felicia. Har använt den så mycket. Det är ögonskuggan som jag har att visa er. Och då tänker ni att ni är chockade. Inga Anastasia-paletter. Inga... Natasha Denona paletter. Nej, jag vet inte. De har varit jättefina i år, men de här är bättre. Och det säger jag fan inte lätt alltså. These are my booze. These are my babies. For show. Jag har bara, ja, jag har så fucking mycket saker framför mig, hörni. Bryn. Ska vi ta bryn? Ingenting har ändrats. Jag gillar fortfarande brynvax. Jag gillar fortfarande den här looken som ni ser av mina... Innan jul så bröts alla mina hårstrån av. Jag har ingen aning om vad det var. Kanske för att jag gjorde browlift. Mina bryn pallade inte det. Kanske var det mina eksem som jag har i hela ögonbrynen. I don't know. But they are back. Eller i alla fall nästan. Jag har något litet småhål. Men ingenting mer än så. Och ingen hemlighet att Depends browlift illusion är med här. Eller? Ingen är chockad. Jag har ju pratat om de här liksom så många gånger. Att jag tror ingen liksom blir chockad över att jag älskar den här så mycket. Den släpptes ju på... Vi fick de här första gången i januari när vi var på DC Beauty Expo. Som för övrigt är snart igen. I augusti, eller i januari. Och så jävla bra. En av de bästa, kanske det bästa brynvaxet på... Hela marknaden, de finns också färgade nu för tiden. Jag har den genomskinliga, jag vet inte, jag föredrar de genomskinliga. Jag gillar de färgade men föredrar de genomskinliga. Men det har kommit en till liten buse. Och det är nämligen det här. Det här är Brow Game Cosmetics, deras Instant Brow Lift Vax.
minst lika bra prismässigt. Den är ganska mycket större som ni ser. Det är mycket mer produkter i den här. Prismässigt så är det typ same same, eller kanske till och med lite billigare med Brow Games variant. Och jag älskar den här så fucking mycket. Varför, ja, det är den jag har i brynen idag. Varför har jag använt den här hela hösten istället för den här? Jo, för att jag tycker att brow, båda sitter lika bra. Mina bryn sitter lika bra. Så enda grejen är att Brow Game vaxet torkar ner lite mer. Så gillar man inte det, alltså mina bryn är ganska hårda när de sitter här, ser ni, de flyttar sig liksom ingenting när jag flyttar mina bryn. Det gör The Pens lite grann, den är liksom lite mer medgörlig. Det är inte Brow Game, det är bara personlig preferens. Men de här två är så jävla bra. Och om ni har haft problem med att The Pens brynvax inte riktigt sitter lika bra, då borde ni kika in den här. För att ja, de är så jävla bra. Och brynpennan som jag använder är samma som jag alltid använder. Jag använder ingenting annat. Jag har använt den här idag som borde vara så långt bort. Men det är ju inte en 2022 grej. Det är ju Rapids Marking Brow Pen. Och inget annat är i närheten av den. Så det är alltså, fan, jag ska inte prata om andra favoriter. Men jag kan inte låta bli när jag inte har någonting i kategorin. Det här är alltså en tuschpenna på ena sidan som man kan göra så här, ni vet. Små hårstrån med liksom, förstår ni? Och den andra sidan har typ en traditionell brynpenna som man kan fylla i former i om man gillar det. Och jag använder ingenting annat. Det här är liksom, det här är lite som Milks Hydra Grip för mig. Att jag har redan hittat det som jag kommer använda resten av livet. Skål. Jag har en skitfin vattenflaska som jag har fått av Peter Thomas Roth. Goals. Men alltså nej, den är så bra. Törstig. Woohoo. Okej. Vad är vi på nu då? Gud, allt är glitter. Bästa glitter 2022. Också testat ganska nyligen, men alltså jävlar vad bra de här är. Det här är alltså krämglitter kan man säga. Jag öppnar den för att visa. Det här är alltså men det är som en kräm här i, så du behöver inget glim. Du behöver inget lim och ingenting, utan du tar lite plup, plup, och pleta på ögonen. Du kan använda dem i ansiktet, i håret. Jävlar. De har de i fyra färgerna. Jag får väl visa dem. Det här är Superstar som är lite mer bronsig. Sjukt fin. Det här är min favorit, den heter Super Bloom, som är multicolor med pasteller. Oh my goodness. Jag kan säga att de här har vi också sålt slut på. Jag såg att det fanns en av färgerna i lager när jag spelade in den här videon. Men det här är Super Galactic, som ni förstår också har blivit en favorit eftersom den är blå. Jag har ju varit besatt av blå och grön ögonskugga det här året, så det är fan sjukt. Sjukt fin. Och den första som jag... Men hallå. Det kommer ligga grejer på hela golvet. Och den första öppnade heter då Supernova. Svinfin, lite mer så här iridescent. Den har lite stjärnor i sig också, jättesöt. Men när jag gjorde en TikTok / Instagram reel med de här, så gick de också tvärviralt. Man har haft lite tur med det virala i år. Och de sålde slut så här fort. De kom in i lager, de sålde slut så här fort. Nu såg jag att någon fanns som sagt färg. Jag tror att det var Supernova, men jag är osäker. Jag länkar dem som sagt där nere för om ni är sugna på dem. Men de är, nu slänger jag iväg en dag. Men de här är så bra och värd all hype. Jag har sett att Kimchi Chic har super mycket nya fina produkter. Och det har ju blivit en av mina favoritmärken under 2022, och med all jävla rätt. De är så jävla bra. Vilken kvalitet. Kimchi är ju en jag vet inte, hon har väl varit med, eller nu förlåt om jag säger fel, jag säger hon, men det är ju faktiskt en drag person så jag vet faktiskt inte vad pronomen, vad hon har valt för pronomen, så vi säger hen då. Sorry, förlåt, det var verkligen, jag skulle ha kollat innan, men Kimchi Chic är i alla fall har varit med i RuPaul's Drag Race och har därför efter det startat sitt sminkmärke, och det är helt fantastiskt. Alltså det är så bra. Och med det så går vi in på puder, för att jag har hittat världens bästa puder, och det här är utan tvekan världens bästa puder. Ni vet att senaste åren i mina ultimata favoriter så är det Anastasias Loose Powder som har vunnit, Charlotte Tilbury's blablabla och You Go Girl. Alltså de är så bra, men det finns ingenting som är så här bra. Det här är alltså Puff Puff Pass Set och Bake Powder. Jag har den i färgen Translucent här. Jag har också två färger till som heter Banana och Peachy kanske. Och de funkar också för mig. Banana är ganska gul, så passar ju för den om ni är väldigt, väldigt rosa eller så. Men den är ganska translucent, så den är inte tvärgul liksom. Men translucent är så bra. Det här är det mest filtriga pudret som jag någonsin har varit med om. Sitter så fint, ni vet, jag älskar inte puder. Jag är väldigt, väldigt, väldigt torr. Och är inte en super
hyperpudrig person, men jävlar vad bra. Och jag har ju då såklart ett puder till, för att jag gillar ju då pressade puder, och jag tycker verkligen genuint att det är två stycken olika kategorier. Här drar vi ju ändå upp, oavsett hur många det finns i varje kategori, årets liksom bästa släpp 2022 och så vidare. Men det finns ett puder till, och den här är jag osäker på. Jag tror inte att den här släpptes under 2022, men det är verkligen under 2022 som jag inte har kunnat sluta prata eller använda den här. Så jag slänger in den, för att jag är ganska säker på att jag inte hade med den på årsfavoriter 2021. Gud vad det är svårt det här med årtalen, hörni. Men det är i alla fall, återigen, på LO Cosmetics. Är det någon jävla chock, eller jag älskar LO Cosmetics, jag älskar Linda, I love you all. Alltså, det är gänget alltså. Men det här är LO Cosmetics blotting powder, och ett blotting powder är egentligen inte ett setting powder. Och det tycker jag är jätteviktigt att notera på. Blotting powder är ett puder som ska matta ner och kunna läggas i lager under dagen när man har blivit oljig och så, utan att det ska bli tungt. Och det här pudret, alltså det här är typ min, jag vet inte hur många doser jag har gått igenom. Det här är ju liksom det perfekta setting powder för mig under ögonen och sånt som är så torr. Jag tycker alltid att det lägger sig i fina linjer och så. Kimchi chick pudret går alldeles utmärkt både i ansiktet och under ögonen, och det gör blotting powder också. Men för mig som är torr så är det här liksom, my goodness. Det är Upsalit technology den här, vilket är att det är ett alltså, det här är inte traditionellt puder, ni vet, alla super tjockt och tungt talkpuder eller ett super HD puder alla silika, utan det här är en mix utav båda tillsammans då med Upsaliten, som är superlätt och supertung på huden som typ inte känns. Och jag älskar förpackningen. Det kommer också med en liten puff. Nu ligger min i tvätten precis, så jag ska tvätta mina penslar ikväll. Men helt ljuvlig. Alltså jag kan inte. Det här är pudret. De här två, det är mina favoriter punkt i alla kategorier någonsin. Det är som NARS, alltså NARS med de här pudrarna. Det är som NARS foundationen. Once you go there, you never go back. Så är det bara. De är så jävla bra. I love you so much. Gud, vi har så mycket kvar. I'm so sorry. Det här kommer bli universums längsta video. Favorit highlighten, den här har ni sett 1000 gånger. Det är Gloss Gods Glow and Get It. Och du bara, den har släppt nu. Nej, men de har släppt en ny paketering, så vi fuskar här igen. Och fy fan vi älskar den här. Det här är alltså den gamla paletten, och den ser ju crusty ut som ni ser. Jag kan inte svara på varför Marielle och de på Gloss Gods har bytt förpackningen, men det har de. Och jag fick köpa en ny väldigt nyligen, för jag råkade slänga min nya förpackning i golvet. Så jag köpte en ny, så jag har inte tagit på plasten här. Därför ni inte ser så använd ut. Men är det en highlighter som i puderform som jag ska använda, och jag inte filmar någonting speciellt, då är det 9 av 10 gånger den här jag använder. De här är, de är så bra. Så bra, så bra, så bra. Gloss Gods, I love you for this one. It's really good. Concealer då, svårt. Jag har testat många bra concealers i år. Vi börjar med den mest givna favoriten, och det är inget konstigt, det är NYX Bare With Me Concealer Serum. Jag använder den i färgen Vanilla just nu. Eller, vad står det? Ja, Vanilla använder jag just nu. Jag har några stycken olika färger som jag använder lite beroende på hur blek jag är. Och nej, men alltså den här är så bra. Jag älskar pumpen, jag älskar att den är lätt att ha med sig, älskar förpackningen. Det är 10 ml, den här är ganska mycket tror jag. Nej, kanske inte, kanske är ganska standard. Jag ska kolla på en till, fan, det var rätt standard. Men alltså den här är så bra, den är billig, ljuvlig, återfuktande. Inte kanske fulltäckande, men högtäckande skulle jag säga att jag kan få upp den. Det finns nästan aldrig ett tillfälle där jag tycker, nu åker den här fransen snart av. Det finns nästan ingenting som jag tycker att den här inte gör, den är, det är min favorit, det är den jag överdrivet har använt mest under 2022. Men innan den här släpptes, då använde jag typ bara den här. Och det här är Dior's Backstage Concealer. Och jag har den här i färgen, ja, 1N. Och den här har en liten borste på utsidan, eller på utsidan på den här, som man liksom kan måla på concealern med. Nej men alltså den här är så bra. Alla de här concealerna är, eller båda de här två concealerna, för att den tredje är inte riktigt likadan, är ungefär medium till hög täckande, inte riktigt full täckande. Och superåterfuktande, sitter jättefint. Och det här är ju verkligen two different tax brackets, så att säga. Det åren kostar ganska många hundralappar, och NYXen kostar strax över en hundralapp. Så två stycken helt fantastiska concealers. Den största skillnaden mellan dem är att jag tycker att åren är lite mattare än NYXen. Men den är inte matt, den är bara mattare.
Om ni förstår. Jag behöver också typ sätta Nyx-concealern lite mer. Den här kan jag köra utan att sätta överhuvudtaget. Och den tredje favoriten när det kommer till concealers är Huda Beautys Faux Filter Concealer. Jag trodde aldrig att en basprodukt från Huda Beauty skulle vara en favorit hos mig. Alltså en krämig basprodukt, för att de är ofta ganska fulltäckande och kakiga. Och det är definitivt foundationen till den här. Men den här är så jävla bra. Jag har den i lite för ljus färg just nu. Det här är Meringue 2.1N. Jag skulle behöva köpa en lite mörkare. För att jag älskar ju inte hela, ni vet, super bright under eye. Jag kan använda den, men det är inte min favorit. Den stora skillnaden, varför jag tycker så mycket om den här, och det finns flera videor varför jag tycker mycket om den här, den har varit med flera gånger på kanalen i år, det är att den är mattare. Återigen inte tvärmatt, den är väldigt återfuktande, men mattare än de andra två. Och fulltäckande och sitter utmärkt på egen hand. Du behöver ganska lite produkt, eller väldigt lite produkt, för att få en fulltäckande koncept. Så de tre concealerna, they are my favorites. I love you. Boo. Jag har någonting som har med concealer att göra. Vi ska prata color correction. För jag har pratat om det förut. Jag har inte tvär mycket. Jag måste sätta mig igen. Den här tanten får inte ryggen av att sitta så här länge och prata. Stackars jag som ska sitta och lyssna på det här så länge då. Men Charlotte Tilbury, eller under eye correction, är väldigt viktigt om man har väldigt mörka ögon, om man vill att de inte ska vara så mörka. Och jag älskar färgkorrigering. Jag tycker att det är ett fantastiskt verktyg. Och med det sagt så har inte jag jättemörka ögon, men eller underögon, men ibland har jag det. Och den bästa som har släppts i år tycker jag är Charlotte Tilbury's, vad heter det? Jag har den i alla fall i Fair. Jag tror inte det står på den här, det är därför jag liksom inte, ja, men det här är deras under eye corrector liksom. Älskar inte förpackningen, tycker den är lite för bulkig för den här lilla liksom. Men den är svinigt bra. Riktigt bra färgkorrigerande. Sen måste jag också hypa för den här. Det här är Beckas Under Eye Brightening Corrector. Jag har den här i Fairlight. Och det här är, för det första är den här mycket ljusare i färgen än vad Charlotte Tilbury är. Och den är också mycket krämigare. Den här är känd för att vara världens bästa Under Eye Corrector. I många år så var Becca Cosmetics, som numera har gått i konk, Becca Cosmetics Under Eye Corrector tillsammans med highlighterna måste ha gjort hela deras brand i så många år. Och Becca ägdes ju då av samma företag som äger Smashbox. Så när nu då Becca gick i konken, så har de liksom släppt deras bästsäljande produkter som då highlighters och Under Eye Corrector, som Smashbox hjärta Becca. Och de ligger på Smashbox content på alla ställen där Smashbox och så släpps. Så därför har den här nu kommit tillbaka, och det tyckte jag var värt att ta upp i den här videon. Det här är ingenting nytt. Alla håller med om att det här är, okej, inte alla, men ni fattar. Majoriteten håller med om att det här är en av världens bästa color correctors, så jag kan inte annat än hålla med. Finns i massa färger, ni behöver inte, det är bara det att jag har Fairlight, för att jag vill ha den här lite laxfärgade under mina ögon. Jaja, kommer jag aldrig bli klara. Bästa rouget då, behöver vi ens prata om det här. Jag är lite osäker på om jag testar den här första gången 2022. Men i sådana fall är det väldigt, väldigt sent på 2021. Och jag hade inte med dem i årsfavoriter förra året, och jag har använt de här, nej men alltså ni förstår inte. Ni förstår inte. 8 av 10 sminklooks från januari 2022 till idag använder jag de här. Det här är mina två favoritfärger, jag har fler. Det här är Hope och Encourage. Encourage eller Encourage, I don't know. Det är en kall och en varm. Det här är världens bästa rouge. Om man gillar krämrouge, this is it. Det är en superpigmenterad formula som är så lätt att använda. Absolutely love it. Mitt mest använda rouge genom tiderna. Där ser ni då Encourage och Hope. They are the best. Jag slänger också ner här highlighten i färgen Mesmerize från Rare Beauty. Gillar du en dölystrig rouge, så tar du lite av highlighten och bländar in på rougeområdet och sen på highlighten. Svinfin highlighter, en av de bästa flytande highlighterna jag har testat, punkt. Svinigt bra, I don't even care anymore. Den enda andra rouget som jag har använt mycket förutom Rare Beauty under 2022 är Gloss God's Liquid Love. Och de släppte de här i så många färger. Det här är min favoritfärg som heter Babe. Den är betydligt, betydligt liksom mer, vad ska man säga, neonig än vad Rare Beauty är. De torkar också inte riktigt ner lika snabbt eller lika mycket som gloss, eller som Rare Beauty gör. Men de här är så bra. Ni vet att jag har en otrolig förkärlek från för Gloss God, så det är inte så konstigt liksom. Det är det första märket som någonsin
satsade på mig mot vind så att säga. Och ni vet att jag älskar Marielle mer än life själv som äger Glossgods. Och jag är absolut bias. Alltså 100%. Jag är the biggest bias på den här planeten, men det spelar ingen roll. För den här är så jävla bra. Och de har gjort ett fantastiskt jobb. Alla har ju typ släppt flytande och krämprodukter under 2022. Jag är helt övertygad om att jag kommer fortsätta in i 2023. Och ja, vad ska jag säga? Så jävla bra. So damn good. Oj, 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 oj. Jag har ett, ja, helvete. Jag har ett rouge till. Och jag har ju såklart ett puderrouge. Och det är inte lätt alltså. Men den här är väldigt ny. Men alltså jag har använt den, jag ska inte ens säga att jag har använt den här varje dag. Som jag har sminkat mig. För att jag har ju varit ledig nu i 2 veckor nästan. Haft semester. Det vet ni kanske om ni följer mig på Instagram. Det var ett jävla tjat. Men jag har alltså sminkat mig 10 av de 14 dagarna. För att vi har gjort massa roliga saker med familj och vänner. Och spelkvällar och nyårsfester och lalala. Och vad har jag använt alla dessa gånger. Så trots att den är ny. Alltså jag tänker bara slänga in den här. Jag tänker bara det. Är ni redo? Det är LO Cosmetics. Big shocker. Det här är deras Duo Dimension i färgen Zone. Jag har använt den kallaste, ljusaste också. Nu kommer jag ihåg vad den heter. Lite grann också. Men jag har använt den här nästan varje dag. Alltså, jag måste bara. Jag har inte så jättemycket rouge. Och nu har jag ju spelat klart där. Men kolla. Nej, ni kan inte se för jag har så mycket smink. Nej, men alltså. Lyster. Väl pigmenterad utan att bli för mycket. Så himla fin, jag älskar dimensionen. Att man kan lägga till exempel mörkare och fida ut med det ljusa. Eller lägga, ja men du vet, lägga till exempel den mörkare på kinderna. Och om man vill ha lite rouge typ på näsa, panna och så. Tanken på de här är helt sjukt genomtänkt. Alltså det är så genomtänkt hörni. Och den är så jävla bra. Alltså kolla mina kinder nu, oj, oj, jag är 10 av 10 nu. Ja men alltså den är så bra, jag kan inte. Det här är, låt mig säga att jag använder inte mycket puderprodukter längre. Och det är egentligen bara för att det finns så mycket bra krämprodukter. Och min torra hud älskar det så jävla mycket. Men alltså, den här kommer få följa med mig in i 2023. Det kan jag lova er. Bronzers då. Där vet ni ju redan vad som är mina favoriter. Men jag har andra, 3 andra favoriter som jag tycker är värd en nämning i den här. För att de har stuckit ut mot allt annat. Jag älskar att testa kräm. Bronzer, jag tycker att det är den bästa krämprodukten. Milks stick är ju min favorit, det vet ni. Alltså det är min ultimata favorit i baked. Alltså om jag bara får välja en for life så är det den. Men de släppte under 2022 en flytande bronzer som heter Bionic Bronzer. Och som ni ser, eller jag hoppas att ni ser, så har jag använt den här sjukt mycket. Det här är den ljusare av dem. Det finns 3 stycken tror jag. Och den här är så bra. Den här är sjukt, sjukt, sjukt lätt att använda. Mycket lättare än ett kräm nästan. För att den är mindre pigmenterad. Och den bländar ut mycket finare. Eller mycket snabbare kan man säga. Inte finare. Och den är superbra på sommaren. Och om ni inte brukar använda foundation. Ibland kan traditionella krämprodukter som jag sagt ska prata om. Vara lite fläckiga om man inte använder typ en foundation. Så som man kan blända in den i. Eller om ni använder en väldigt, väldigt matt foundation så kan också krämprodukter vara fel. Men den här Bionic Bronzern är sjukt bra ifrån Milk. Så den får faktiskt vara med i årsfavoriterna. En annan krämprodukt som jag också pratat om orimligt mycket är ju krämprodukterna ifrån Beauty Act. Det finns en egen dedikerad video här på min YouTube-kanal när de här släpptes. Jag var orimligt taggad då. Jag är orimligt taggad idag. Ja men den här är så bra. Ja det här är bronzersticket i Beach Breeze. Sorry, jag blev... Ni vet, trött så. Den här videon är ändå, jag har ändå pratat i 45 minuter nu, herregud. Är ni kvar? Har ni checkat ut? I'm sorry. Men, de här krämprodukterna är skitbra. Rougen och highlighterna är också jättefina, men bronzersstickorna sticker ut. Och de har ett bra färgval. Sjukt fantastiskt, jag har den ljusaste givetvis. Och den senaste lilla bronsen som jag har använt. Kanske mest, ni ser hur mycket jag använt den. Förutom då min lilla... Milk Bronzer Stick är Elf's Putty Bronzer. Jag har den i färgen Tanlines. Den har kostat upp 100 yen. Man tror att den här är skitliten och så. Men det är den inte. Den är 10 gram. Bara för referens så är Beauty Act 6,5. Så oroa er inte över den här lilla burken. Den är så smidig med sig. Och jag tror att ni ser hur mycket jag har använt den här. Alltså den är så jävla bra. Och den är då alltid
Den är ju alltid slutsåld för att jag tjatar om den. Ja, men den är så bra, den är så bra. Förlåt, jag var tvungen att trycka större i min telefon. För nu hade min gruppchatt vaknat till liv. Ja du, jag har ju en jävla massa grejer kvar. Häng ut, vi kör lite snabbare här för jag har inte lika mycket att säga om de här små sakerna. Jag har en highlighter till. Jag har en puder highlighter faktiskt som jag har älskat. Det är nämligen Ida Weiss highlighter. Och det är lite otippat, jag trodde inte det här skulle bli en så stor favorit som det blev. Det här är ifrån 20 Dorado. Jag brukar använda den ljusaste också, men som ni ser, jag använder den här en hel del. Ja, men alltså den är så bra. Jag kan inte, den är så jävla bra. Det är typ mer av en hybrid mellan kräm och puder, men jag applicerar den som en puder highlighter och den är verkligen så himla fin. Jag önskar att de utvecklade sina sminkprodukter till nästa släpp eller kommande släpp med lite mer variation på färgerna, men den här är så jävla bra. Svinbra jobbat av Ida Y Beauty. Gloss Gods kompletterade sitt sortiment under 2022 med en Perfect Primer som är en genomskinlig gelbaserad primer som man kan använda perfekt till alla typer av glitter, pigment, skimmer som brukar ha en tendens att ramla ner eller som fäster dåligt, och den här gör all the difference. Om ni har problem med att, som sagt, pressade glitter inte fastnar bra, pigment är svårt att få upp mycket pigmentering och så på, så är den här allt. Mitt tips är bara att ta lite på fingret, klappa ut hur du vill ha det med fingret bara, eller en pensel, och så gör du samma sak med vilken skugga du än vill ha på. Sjukt bra knep också för er som kanske ska gifta er under 2023 eller ska på bal eller något sånt, för att det ska hålla hela kvällen och natten lång. Bästa mascaran, den enda mascaran. Alltså jag har testat så mycket bra mascaror under 2022, men det här är alltså Art Deco's Volume Supreme Mascara, och this is it. Det här kan vara den bästa mascaran jag någonsin har testat. Den är helt fantastisk och jag har köpt den, det här är fjärde tror jag, sedan jag testade den första gången i våras någon gång kanske. Den är inte ny, men den, jag har testat den första gången under 2022 och den är otroligt, den sitter otroligt fint, den ger långa fransar, separerade fransar. It's the best. Brynpennan hade jag inte i här redan. Jag vet inte varför jag har lagt ögonskuggsbasen här, den här är ju onekligen inte ny. Ni vet ju redan att den här ögonskuggsbasen ifrån Gloss Gods är liksom min, den enda jag använder. Men jag tror att den har åkt i den här lilla lådan när jag sminkade mig förut. Nu har jag läppprodukter kvar. Favoritläpppennan. Också relativt ny alltså, men fy fan vad den är bra. Jag vill köpa alla de här färgerna, det är typ en multipenna mer. Men det är Artist Color Pencil ifrån Makeup Forever. Och det är, jag ska inte hålla på och kladda. Det här är i färgen CP någonting. Completely CP 602. Bästa nude färgen för mig någonsin. De här sitter hela dagen, och när jag säger hela dagen, då menar jag hela dagen oavsett om du lägger gloss på det eller inte. De här är helt sjuka, det här är alltså multipenna som du kan ha både på ögonen, ansiktet, läppar och så vidare. Men alltså det är så bra. Så bra, jag måste köpa fler färger. Det här är den här färgen jag har, jag måste köpa fler färger, jag är besatt av de här. Tre läppprodukter kvar, that's it i den här lilla videon. Någonting som jag verkligen använt mycket är Maracuja Juicy Lip. Juicy Lip, den heter ingenting, jag vill säga balm men det är inte det. Det här är alltså ett vad ska man säga, nu fuckar jag upp den då. Det här är för övrigt min favoritfärg. Den här är snart slut, ser jag. Shit, pommes. Borde köpa innan ni ser den här videon, för sen är det kört. Vad fan heter du då? Jaha, Rose. Svårt. Nej men alltså, nu har jag lite gloss kvar, men jag vill prata bort det. Kolla bara. Det är en superglossig, som har gått superviralt, läppprodukt. Superglossig, medelfärg, så jävla fin. Alltså, den är så fin. Den är så bra. Jag vet inte vad jag ska säga. I love it so much. Den är så bra. Hourglass har släppt en väldigt liknande produkt. Man skruvar upp den precis, eller trycker upp den som tart. Det är också då, det här är min favoritfärg i den här då. Och den här heter Trace. Och just den här färgen är lite brunare, men som ni ser, samma typ av högre pigment, samma typ av glossy finish som ett läppstift. Älskar förpackningarna på båda. De är otroligt lika, men jag gillar båda på lite olika sätt. Jag tror att det handlar om pigmenteringen mycket på såna här produkter. Hur mycket, jag måste bara ta bort det här kladdet, annars kommer jag kladda det överallt. Jag tror att det handlar mycket om vad man gillar. Men den ultimata favoritläppprodukten under 2022, följer med mig någonstans längre än kalendrarna, så vet ni att det enda svaret på den frågan är Clarins Lip Comfort Oil, som de gjorde om under 2022. Och när jag säger
Det här är färgen apricot som är min favoritfärg. Alltså, nej. Det här är en läppolja. Återfuktande, så glansig, sitter så fint. Smakar inget illa, du vet så här. Ja. I cannot. Jag älskar dem så jävla mycket. Jag vet att de var populära innan de gjorde om dem, men nu är de liksom populära. Och det är den bästa läppprodukten i mitt liv. Jag har typ bara använt gloss och sånt under 2022 för att jag har blivit en gloss bitch. Och det är kul, för om ni tittar tillbaka på ett tag på min kanal så vet ni att I used to hate gloss. Och nu är jag en gloss person. Och det är allt för mina årsfavoriter 2022. Och den är 50 minuter lång. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Det här är de bästa sakerna jag har testat under 2022. Och jag har säkert glömt något. Såga mig inte vid knölarna. Skriv gärna i kommentarsfältet. Jag fäster om det är någonting som jag bara... Why? Didn't I talk about this? Jag har länkat allting här nere för givetvis. Jag hoppas att ni kikar på dem om ni är sugna på någonting. Annars kanske ni kan... jag vet inte. Lämna en kommentar, trycka tumme upp. Glöm såklart inte att prenumerera. Det kommer några fler till så här bästa av 2022. Jag har bara inte exakt bestämt vilket format än. Förra året så körde jag 21 bästa hudvårdsprodukter för 2022. Eller 21 då. Och 21 bästa skönhet från 2021. Alltså typ en parfym och lite värmeverktyg och bla bla bla. Jag länkar alla de videorna här nere för om ni är sugna på att titta på förra årets inkvalande. Men då tänker jag att... då tänker ju jag att ni tittar på dem och så säger ni till mig i kommentarsfältet vad ni vill se. För att jag har ju onekligen så mycket andra favoriter än bara smink från det här året. Tack för att ni kikade, glöm inte bort att prenumerera. Så syns vi igen i min nästa video.